Det finns ett antal övergripande drivkrafter som påverkar utvecklingen i samhället. Värderingsförändringar. Globalisering. Demografi. Klimatförändringar. Ny teknik. Här följer 13 trender som påverkar det kommunala uppdraget mot 2020. 1. Ålderspucklar. År 2020 har många i den stora åldersgruppen som är födda runt år 1990 fått barn. En stor grupp tonåringar går i skolan och 40-talister blivit gamla. Dagens tonåringar har också starkare familjevärderingar än unga vuxna, och ett möjligt scenario är att båda dessa grupper skaffar barn samtidigt runt år 2020. Välfärdens kostnader kommer att vara högre under 2020-talet än under tidigare år. 2. Generationsskutt. Unga vuxnas värderingar präglas av individualism och anti-auktoritet. Personliga relationer värderas högt och de söker efter det äkta och unika, och de vill inte arbeta i hierarkier. 3. Matchningsproblem på arbetsmarknaden. Kommer babyboom-generationen från 1990 att kunna kompensera för 40-talisternas utträde från arbetsmarknaden? Och vill den yngre generationen ha de jobb som 40-talisterna lämnar? Fyra. Rörlighet. Rörligheten har ökat. Många ungdomar utbildar sig och flyttar till större städer. Människor rör sig över större geografiska ytor. Fler kommer att bo och arbeta utomlands. Pendlingen har under en lång period stadigt ökat. En av tre arbetspendlar till en annan kommun. Men resandet med bil och flyg kommer sannolikt att minska på grund av klimatförändringarna. 5. Polariserad befolkning. De 10% som tjänar minst har inte ökat sina inkomster sedan 1990. Men de 10% som tjänar mest har ökat sina inkomster med över 50%. Befolkningen i Sverige blir allt mer polariserad. De ekonomiska klyftorna ökar mellan äldre och yngre. Sammanboende med barn och ensamstående med barn. De som har arbete och de som inte har det. Befolkning i olika bostadsområden. Boendesegregeringen ökar när resursstarka och resurssvaga bor på olika ställen. Den socioekonomiska kartan blir allt mer geografiskt polariserad. 6. Medicinska och behandlingsmässiga genomslag. Forskning ger nya möjligheter till att bota sjukdomar, men medicinska innovationer skapar också stora förväntningar. De offentliga tjänsterna är till för alla, men resurserna kommer inte räcka till allt. 7. Klimatsmart teknik. Att ställa om från fossil till hållbar energi kräver utveckling av klimatsmart teknik. Kommuner har genom det fysiska ansvaret för den lokala samhällsplaneringen utvecklat en helhetssyn i arbetet med miljö- och utvecklingsfrågor. Genom ett bra samspel med miljöteknikföretag och skicklig upphandling kan kommuner stödja utvecklingen av klimatsmart teknik. 8. Virtuella världar, nanoteknik och universella nätverkssamhällen. Universella nätverkssamhällen möjliggör kommunikation mellan allt och alla. Och den verkliga världen får konkurrens av virtuella världar. Genom virtuella världar och universella nätverkssamhällen minskar geografins betydelse. Och genom nanotekniken kan materia specialdesignas och få nya egenskaper. Ny teknik har gett oss nya möjligheter och hela tiden uppstår nya användningsområden. Det är svårt att förutsäga vilka genomgripande förändringar denna trend har på människors vardag och samhällets utveckling. Man kan bara gissa. 9. Dyrare tjänster. Varor har blivit allt billigare och tjänster allt dyrare. Det leder till att vi gör allt mer själva och får mindre tid över. Konsumenter tjänar ekonomiskt på utvecklingen, men de offentliga tjänsterna blir allt dyrare. 10. Identitetsekonomi. Fortfarande köper vi oss identitet med hjälp av dyra bilar, väskor och skor. Men detta ersätts allt mer av till exempel volontärresor, skönhetsoperationer och kvalitetsmat. Vi vill bli bättre, vackrare och smartare. Identitet är viktigt även för kommunen. Vad får människor att vilja bo på en plats i framtiden? 11. Global sårbarhet.
Den ökade globala sårbarheten beror på en allt mer sammankopplad värld. Lokal rådighet förändras. Makt förs uppåt eller nedåt i systemet. Den lokala rådigheten förändras av rättighetslagar och granskning från EU, statlig tillsyn och nya lagar, medvetna medborgare och ökad valfrihet, och granskande och ibland populistisk media. 13. Instrumentellt beslutsfattande. Vi har ofta litat på enskilda experter, till exempel en läkares förmåga att ställa korrekt diagnos. Statistik och matematiska modeller kommer dock att användas i allt fler sammanhang och ersätter och kompletterar mänskliga bedömningar.